din son var här. Ja. Du nämnde det att du var nästan nära tårar. Ja, nej men alltså, det är ju att han är här varje... Gud, nu börjar jag sluta här. Men att han... Vad är det som gör att det blir så starkt? Nej, men jag tycker det är coolt. Han är 15 år. Han liksom visar hur stolt han är. Han sitter och hejar. Leon är liksom världsklass. Ja, men han är verkligen... Han har peppat mig hela resan. Och när jag sa till honom, frågade honom så här... Tycker du att jag ska göra det här? Och han bara, mamma, alltså kör! Och sen den dagen har han varit så otroligt peppande hela vägen. Så att därför blev det väldigt... Men gud! Ja. Nej, men man får gråta. Det betyder så mycket. Ja. Ja. Hur känns det liksom nu inför nästa vecka? Nej, men jag är så sjukt taggad. Jag sa ju det innan. Alltså, kan vi liksom, nu är jag taggad för nästa vecka redan. Ja. Vi får sova några timmar, men sen kör vi imorgon igen. Mm.